Ja, men försök kasta i ansiktet. Ska jag blunda eller ska jag titta? Du borde blunda. Kasta mig i bakskallen. Du missar ju. Alltså jag måste... Förlåt. Det var som mitt i huvudet. Och så är det pigg det blev. Du var ju tvungen att ta i det, eller? Ja, men typ alltså att försöka träffa fästen. Om man snar jävligt hårt eller om man snar halv... Alltså, det är en bandform mot ansiktet, så gör jag. Jag ska försöka fixa. Nej, det är inte jävligt rätt, va? Du ska inte vatten i skallen. Ja. Nej! Alltså! Jag träffar i alla fall. Varför kastar han något där på? Jag vet inte. Varför tror du att jag står här? Bye.
smäller det. Jag tror att det måste vara lite luft i dem så att de ska spricka lätt. Jag känner bara liksom att mitt huvud dunkar. Ja. Ja, det kändes som att vi inte tar i någonting. Micke! Hjärat! Det var den enda gången. Jag ställer mot kameran igen. Alltså, du är helt röd under röd. I hate you! No you don't. Alltså det känns som att någon där bara trycker på min rygg. Do it again, that was fun. I'm gonna do it again. Ah, tusen! Idag har vi haft lite kul, lika barn leka bäst. Vi har kört lite vattenballong med slow motion inspelning. Vi har haft mycket grus med oss idag. Han tycker ni ska gå in och kika, vi kommer att länka han. Så det var skitkul, så nu ska vi avsluta det här. Och det kommer säkert en del två på det här lite längre fram här. Kanske när det blir kallare ut, så vi får se. Det låter bra. Allt på väg! Fick det är ditt blöja! Varför du blöter än mig? Därför hon gillar mig mer! Jag har ju mest poja! Det är helt kastar du bara på hand? Jag säger det, jag ska slänga! Jag säger det, pappa, jag ska slänga! Ja, men det måste ju inte heller förgöra, det här går ju inte. Jag kan ta den stora. Det ser ut som att jag har.